Alright, nu får vi äta hot sauce. Vi har fyra från number 7 som är veganska kanadiska hot sauces. Och så har vi Dirty Dicks. Och The Bomb. The Bomb. Marsha, är du god att stärka med? Aj. Ja? Ja. Nej, hade väl inte klara. God att stärka med? Jo. Dammar det väl? Dammar det väl. Jag vet inte om jag klarar det. Jag räknar vi att det är väg nummer 3 ett short. Ja, jag räknar vi att det för klara det point. Är nog skål att stärka med. Och så jag slappar bara nu. Men ja, God att stärka med? nej. Men är det så ser så. Okej, tack om ganska hjälp. Fint, så alltid vi börjar bara. Vi tar en part först. Alltså vi tar trutcher lifelines. Som man kan bruka i köken alla vägen. Hvis man brukar mer än det här så är man ute. Och det är 2 minuter i mitten kvar jag vång. Så du ska klara 2 minuter. Och så får vi till det nästa. Så trutcher lifelines. Över häsa såsen här. Första är persilla. Det tar man vara persilla, I guess. Skål. Det alltså. Ja, nej, jag kommer. Ja, det har ringt väl. Det börjar vända. Alltså mest hon är det. Men hon är slash på när var det. Nej, slash. Droppar det direkt så. Original habanero. All right. Korrekt. Satt ju väl här men nej. Habanero var som jalapenos och en barbecue pizza. Ja. Det är ju körda med gang. Vi ska se det sen. Hötte med. Det. Så räkna. Alltså de blir gott. Hon var faktiskt finlandslärare. Hon var inte stärsk som vi vet halvtje. Hon som är söt och det alltid. Nu går jag faktiskt till det som är inte det tror. Det är jalapeno. Risklar för jalapenos. Här går det. Smackmässiga. Smackmässigt jalapeno. All right. Ja, det är rättliga. Ja, kött ja. Men floatande. Ja, här är det grums. Oj, Jesus Kristi helga alla oss. Kullingar han från Sylvia. Där man kan bli. Ja. Man går på. Så fick vi nummer 2 igen där. Är förväntar jag att Men man får klara rätt eller något. nu ska du huxa om att vi tar från nu kommer allt starkt. Hade varit en mild. Kom helt. Ja. Det var stadig hesa. Och hesa bor här har vi i The Hot Ones som är YouTube. Men den här ser mer ut som här är sån där kram i. Cram. Det ska vara sån chicken. Ja, vänta nu. Ska den släppa? We go. Let's go. Definitely att skriva upp. Ja, ja. Kommer att kötta just nu. Nej. Nej, bra. Ja, hina var snägg värda muntla det. Nej, Han har varit problem. Problem för att jag inte har rakt med rövish. Ja, det är det. Badass. All right. Hast 2 minuter var det äldre problem. Hända när vi vid the hot ones. Ändan här vi Hot Ones. Hon är ångsten mitt i. Och hon är där. Dirty dicks. Dirty dicks. Hot pepper sauce. With a tropical twist. Att det blir då. Okay. There it is. Man ser inte så inne. Man is in it to win it, yeah. Okej, jag knä han var bra all in. Okay. All right. Är vi alla klara? Det är klart. Ja. Okej. Ordentligt så.
Har du läst det? Allvarliga så. Hur var det på den vägen? Ja, okej. Minst lärt verkligen. Det här gör alltså. Det var spark. Gör det där? Ja. Det var spark på benen. En tar alla. Nej. Tack var det på. Alltså. Ända gas spark. Men ändå dör man inte alltid. Eller får så chatta så. Hon lägger mig själv. Känner jag bara. Gå. Öl så detta blir det. Ja, ordentligt alltså. Så Någon som boxar Ja. ja. Och sen jag först. No, 5 down, 1 to go. The bomb. 321,900 Scoville units. I'm gonna die. Warning. Ein drop is endstender. Keep out of reach of children. Ja, okej. Klar eller det? Ja, Jag är klar. jag är klar. Jag hejar sen hoppa på att jag var ute nu, så att det slår fries ner. Men nu är det spännande. Nu får jag sitta och klara det. Men nu är det så att man inte svära, alltså, inte brukt till lövlinjen än. Så då man vara, Korrekt. ja, akkurat. Nu är det simpelt en placering efter Sån death. ett lövlinjen, va? Ja. Nej, ett jag skulle. Matt. Åh, helvete, jag är total. Okej. Alltså man kan inte stöta till det. Nej, Nej. jag kommer Mario. Jag vet inte klarar mig med det så. Jag håller med till det. Det var gott. Hade det? Hade Leon? Oh my god. Varsågod. Och så kör det. Geir? How is this gonna go? Ready? Go. Fuck man. Det är Okej, ja. Fuck nej. Det är länge. Det är länge eller tungknopp. Motherfucker. okej. Oj. Oha. Mamma på. Oha. Ändå. Öland och så vidare. Ordentligt. Det sätter sig jävla tungt. Det sätter sig här. Här. Jag går huva på det eller? Oj. Oj, så här. Fuck that. Alltså allt? Ja. Just. Förklara vad som smakar. Det är störst. Jag följde benen och min mun. Men det här ska aldrig. Det var mest uppe här. Jag bara ända. Fucking shit. Hur smakar jag? Vad ska bara inte. Ja, det smakar bara störst. Sån där. Smakar ju bara kruta. Det ser ut att klara det mig. Ja, okej. Jag tar lite. Det verkar som hänt när sån eller så. Därför så. Det är när. Nej. Men han hade på banna först. Jag bara håller på att rädda. Du krappar eller så. Jag följde fucking benen och John. Helt surrar i benen och John. Här det lever det 5 minuter. Här ständer att det är en habanero peppers blended with sweet pineapple juice, natural pepper extract. Jag kan säga att det är lite lika mycket som det är när man smakar inte av det. Ja, går så ut. Det så du gråter. Det. Tror Jag tar det aldrig. Massa. Ja, jag fick ta den. Och
Om också är det mellan. Hvis du kører av en for træt, så råkner jeg ved at du har vunnet. Jag var också med. Ja, kanske inte mer när. Ja. Dette nu 90 minutter siden det åtte til første fer. Jeg sier som Leon, jeg fer ikke en for træt. Hva kan du eisen ha en av træt? Han ska ta mycket vinna mig. Okej. Det går bara helt. Light read det här kvar. Det ser ut som att lägga tunken och såsen att det för. Det är runt där som alla får en. Har du lägger den till för? Nej. Ja då. Vad är det så? Jag kan ju sen. Jag kan skjuta på det när jag går först för. Jag hade alla bränder sen ju. Jag går att nu. För exempel Johan det var det tunkna direkt då. Ja, ta Om allt och i en alltså. Bara brasta i munnen. Det ser man, det sätter sig. Tom. Ja, det sätter sig ordla. Ja, kanske hålla gas. Ja. Tar nu kommer hin fram. Ja. Ja, det är bara bränner attast. Annars skit. Du har ju inte räknat med gammalt länge säger du va? Nej. Jag får vara något mer. Ska ta den första. Då, man får nog tänka långt. Tack assistent. Titta man bättre. Nu ska du och lägga liksom. Det är inte mer fair alltså. Det är det ju det är fair, så det är fair. Jag finner där för vänner av det kom. Hur snackar du då här? Han är väl nej För Oliver. Nej. Man tror jag? Nej. Vänta för vänner. Hur vinner du att köra komma? Det är där. han tar kicka. Jag vet inte hur kroppen blir reagerar på det. Så näst för så är man fyra. Ja, kan jag. Först för så är man sen så snart. Vad händer det? Det är nog genialt. Man blir nog så skyver alltid. Jag är inte örved. Jag följer mig så jag gör det. Ja, nu var det alltså största. Nu vill jag säga att teater. Ja. Eller för det blå. Nu var vi värsta på because of boots nästan men. Ja. Det är väl stage. Ja, han lägger ju vägen. Ja. Han har fläskar över tal. Alltså tack vare att vank nummer 3 nu och är mest det startvägen sen tror jag mer. Mest till den nästan. Ja. Jag bedövar munnen. Bara alla freshness eller man får det för. Det är så många kroppar för sig Det ser ut som det är Iva Sammer om vad freshness är. Nej, Jag tar mest populära här bara inte typ på bord. Det här rotlar färdigt rätt. Ja. Jag har inte sko fans. Hur ser det då nu? Ja, okej, romstolen ju. det är okej. Nej, så. Romstolen ja. Men jag hade nästan börjat tävla, why not ett touch. Ja. Så, jag just nummer 2. Så blir jag Leon nummer 2. Guy för bronsa. Får inte få alla fick medaljer så Ja, jag har alltid en neckfriga. Nu är det fri. Arm bränta, ordla ägg. Jag tror man är mer sin huvud. Bra. Alltså challenge jag är Leo. Back in 2020. Ja, jag hade vi för boiler flera och så ja, så gör vi ganska. Gör det ända för 3.